Bara att jag går in på morgonen och säger hej till alla. Jag har en ganska lång korridor. Och då har elever frågat mig alltid, varför säger du hej till alla i korridoren på morgonen? Jo, för om jag har sagt hej en gång så har i alla fall någon vuxen pratat med den här personen. Det är faktiskt så här, Eva, att du har vunnit årets hjärta! Hur känns det? Oj, nu blir jag chockad. Tack snälla. Så många nomineringar. Oj. Och du har vunnit priset. Hur känns det? Ja, det är helt ofattbart. Ja, det är helt ofattbart. Ja, jag är så lycklig och att få känna att jag gör ett bra arbete. Det är fantastiskt roligt att jag kan få kredit av mina elever för det. Oj. Oh. Ja, jag är chockad. Tack alla ni som har nominerat mig. Och rörd. Det här är det bästa man kan få. I mina ögon.